Karin Holmberg heter jag alltså och är sociolog, men här kommer jag då och pratar utifrån det kunskapscentrum som jag och Nathalie Nordén har varit med och startat och som heter då Se sambandet. Jag har med två broschyrer. Den ena är lite tjockare och den andra är lite tunnare, fast de ser likadana ut på utsidan. Och där kan man läsa mer om sambandet. Så, och den har vi tagit fram tillsammans med Svenska djurskyddsföreningen. Ja, jag har alltså hållit på med det här området om våld mot kvinnor och våld i nära relationer sedan 97. Så det har ju blivit några år. Och då har jag hunnit med att titta på hur polis och socialtjänst och vård ser på den här frågan. Om politiker tycker att det är en politisk fråga. Jag har också tittat på uppbrottsprocessen när en kvinna lämnar en våldsam man. För när man har lärt sig hur svårt det är att lämna en våldsrelation, så är det faktiskt en väldigt stor prestation att resa sig upp och gå. Jag har tittat på våld mot kvinnor i missbruk och våld mot kvinnor och män i samkönade parrelationer. Och nu i år så har jag avslutat en studie om den ena av de stora organisationerna som organiserar kvinnojourer i Sverige, nämligen SKR och deras politiska historia. Men det var när jag gjorde den här studien om uppbrottsprocessen, varför hon reser sig och går. Och då intervjuade jag en del kvinnor som hade lämnat. I de relationer visade det sig, för jag ställde faktiskt ingen fråga om det, för jag hade inte kommit på det här. 2003 gjorde jag de här intervjuerna. I alla de relationer där det fanns djur så berättade kvinnor för mig att ja, djuren var utsatta, de var skadade. De hade i något fall också blivit dödade. Och då tänkte jag, men hur kommer det sig att jag inte har funderat på det här? Så då började jag att göra det, och det har jag fortsatt med att göra helt enkelt. Jag har skrivit jag har varit med och skrivit två texter. Den här med husbondens röst ska jag säga någonting kort om sen. Det är en mindre enkätstudie där jag frågade kvinnojourer om vad de känner till om det här problemet. Och går man in på vår hemsida på Se sambandet så kan man ladda ner den gratis. För den är slut på förlaget. Det andra är en bok där jag har varit med och varit redaktör för en bok som handlar om hur man kan ge kvinnor stöd i uppbrottsprocessen. Och där har jag skrivit en text om våld mot djur och hur kvinnor blir bundna och stannar kvar i relationen på grund av det här. Sen har jag skrivit ett par artiklar om frågan i Svensk Veterinärtidning också. Nu tänkte jag ägna de här minuterna som jag har att dels prata om hur jag ser på våld och våldets mekanismer. För ska man förstå hur det kommer sig att kvinnor stannar kvar, och om man ska förstå problemet med våld i nära relationer, så måste man förstå någonting om vad är våld. Så jag tänker lägga lite tid på det. Och sen tänkte jag säga någonting då om också självklart om vilken roll djuren spelar i de här relationerna. Och också hur djur är osynliggjorda i veterinärvården. Men också i rättsprocessen. Och hur det, när man lägger ihop det, så är djuren ganska rättslösa i den här frågan. Men de blir hela tiden använda. Så. Nu ska jag läsa en text av Nina Björk. Det här är en bild från, om ni kommer ihåg, Abu Ghraib-fängelset. Där fångvaktarna hade gjort olika foton med de iraker som de höll. Det är amerikanska soldater som gjorde det här mot irakiska soldater. Och då har Nina Björk skrivit, som är filosof, skrivit en text där hon tar upp en bok som Bruce Lincoln, som är religionshistoriker. Han har analyserat de här bilderna. Och han säger så här, att de här bilderna vittnar i det närmaste om mänsklig godhet. Och så säger hon, det här låter ju absurt. Men Lincolns poäng är att det inte är lätt för en människa att ha absolut makt över en annan människa. Det är inte lätt för en människa att se en annan människa lida.
Och för att kunna göra det så måste man på något sätt få den här människan att inte framstå som det som hon egentligen är. Det vill säga en medmänniska. Man måste göra henne till någonting annat än en medmänniska. Och den retorik som Bush kunde använda för att rättfärdiga kriget mot Irak, Saddam Hussein som den absoluta ondskan, det tvingades de här fångvaktarna att göra om på ett konkret plan. De måste göra de här människorna till icke-människorna, till icke-människor. De måste agera ut vad Bush bara pratade om. Och genom de här småskaliga tablåerna eller fotografierna, installationerna, så skriver Lincoln, så försöker vanliga meniga övertala sig själva om Irakkrigets grundläggande sanningar. Och vilka är då de? Jo, vi är höga, de är låga. Vi är rena, de är smutsiga. Vi är starka, de är svaga. Vi är gudomliga, de är djuriska. Det är inte en slump att de har koppel. Sen följer lätt slutsatsen. De får bara vad de förtjänar. Och på det viset, det här är en otroligt stark mening tycker jag. På det här viset övervinner den enskilda människan sitt motstånd mot att stå öga mot öga med en annan människa och välja att skada henne. Och det är exakt vad våld handlar om. Det är att stå fram, tänk er in i den situationen, stå framför en annan människa och välja att skada henne. Det är våldet, det är helt enkelt vad våld handlar om. Och det spelar ingen roll om det här våldet utövas i krig eller om det utövas i hemmet. All våldsutövning kräver en icke-relation. Att jag förnekar den andres existens och rätt till egen integritet. Förövaren gör det genom att skapa en uppdelning som vi känner inom samhällsvetenskapen som jag mot du eller vi och dem, vi och de andra. Och i texten om Abu Ghraib-fängelset så är de andra helt enkelt fienden. I hemmet så går det här ofta precis innan våldet, innan själva våldshändelsen, så sker det en upptrappningsprocess. Och i den upptrappningsprocessen så kallar han henne för hora, fitta, subba, tjocka padda, äckliga gris. Det är en upptrappning där han avhumaniserar henne och gör henne till den andra. För då kan han sen stå framför henne och välja att skada henne. Och på något sätt är det så här att det är det vi inte riktigt står ut med när det gäller våld. Vetskapen om att någon väljer att skada en annan människa. Därför vill vi gärna tänka oss att förövaren är psykiskt sjuk, haft en tafflig uppväxt, var väldigt påverkad av alkohol, etc. etc. För är det bara en helt vanlig person, helt vanlig man, så står vi inte riktigt ut med att den här handlingen är möjlig. Det är också något väldigt speciellt i den här upptrappningen när det gäller mäns våld mot kvinnor. Det är, som ni hör, fallna kvinnor som man använder sig av i den här degraderingsprocessen och djur. Det här är de som inte har några fysiska rättigheter i vårt samhälle. För det är ganska intressant, så här, vi har väldigt starka normer om att män ska inte slå kvinnor. Men det gäller inte fallna kvinnor. Det gäller inte den prostituerade kvinnan. Det gäller inte kvinnor som har gått den andra vägen. Eller som är tvingad i en position där hon är på den andra vägen. Då gäller inte de rättigheterna. Jag vet inte om ni kommer ihåg, det fanns ett väldigt känt styckmord för 25 år sedan som handlade om en ung prostituerad kvinna som heter Katrin da Costa. Där G.V. Persson sa, apropå att hon hade blivit styckad, att ger man sig in i leken, då får man leken tåla. Och så är det för fallna kvinnor. De har gjort sitt. Så fallna kvinnor och djur har inte de här rättigheterna. Och det öppnar möjligheten i upptrappningsprocessen. När man degraderar henne så gör han henne till den andra. Och då blir det också möjligt att använda våld. Så det finns ingenting
mer man kan degraderas till som människa än till ett djur. Det här hör vi ju återkommande i nyhetsrapportering. De behandlade oss som djur. Pensionärer får gå ut mindre än hundar. Och då vet man att då har de det så dåligt. Och vad säger det då om våra tankar om djurhållning? Eller hur? Vi packade dem som djur. Så att sämre än djur kan man inte ha det. Man kan inte vara sämre än ett djur. Man kan som Carol Adams säga, det här är liksom en beskrivning av vad hon pratar om som en socialpsykologisk process där någon blir något. Man går från att vara en människa till att bli något, en sak, någonting, it, det, utan värde. Och det passar ju bra när det gäller just degraderingen till att man blir ett djur, för djur är ju saker i vår lagstiftning. Med mina saker kan jag ju i princip göra vad som helst. Inte riktigt. Men ganska mycket. Så i kriget blir fienden den andra och i misshandelsrelationen så är det kvinnan som får ta den rollen. Det här är ju precis det motsatta. Att skapa en relation. Jag tycker den här bilden är så fin för den här hunden vill lika gärna som den äldre kvinnan ha en relation. Jag ser dig. Jag ser dig, det säger båda två. Det är precis motsatsen till vi och dem, att man erkänner varandra. Och jag tänker mig att grunden för att skapa en vi och dem relation, alltså det precis det motsatta. Vi lär oss båda de här sakerna många gånger i relation till djur. Kommer på nu. Vi lär oss jag och du också i relation till djur. Men vi lär oss också det här med vi och dem i vår relation till djur. Det finns en dubbelhet i vårt umgänge med djur. Man kan säga, som professor Hal Hertzog har sammanfattat det, han har skrivit en jättebra bok som har titeln om djur då, vårt förhållande till djur. Some we love, some we hate, some we eat. Somliga älskar vi, andra hatar vi och några äter vi. Och vi lär barn det här dubbla förhållandet till djur. Några djur har man och gossar med och leker med och det är de man har. Men så finns det de här andra djuren som man gör någonting annat med. Så vi lär oss att djur kan ha dubbla funktioner och dubbla betydelser. Och för att kunna ha de betydelserna så måste de också bli de andra. Den gosiga, mjuka kaninen som man leker med som barn ska man kunna härbärgera är en försökskanin när man blir vuxen. Och kan man inte det, då har man ett Disney-förhållande till djur som en Expressen-journalist brukar säga. Man ska förstå att även om djur kan känna då både smärta och ångest så är den mindre värderad än vår smärta och ångest. Djuren är i vår tjänst och det ska vi kunna hantera. Och det här är också den här uppdelningen, hur man lär sig dubbla betydelser på det här ett mer djupt och existentiellt plan är en komplicerad process. Men man kort kan man säga att vi lär oss det genom att det finns alla de här djuren i vår närhet och sen och de känner vi, vet vi kan ha ont och de har känslor och så finns det de här andra och de hamnar ju då i ett helt annat normsystem. Och sen menar jag att vi lär oss generalisera utifrån det här. Och det spelar ingen roll om det är vi och de andra, det är motståndarlaget i hockey eller fotboll till exempel. De är de andra och då kan man, jag gick bakom, det här är spännande, jag gick bakom en pappa och han hade en 3-4-årig grabb. De skulle på fotbollsträning, man kan ju tänka sig att den inte var så där dunderavancerad. Men pappa gick bredvid och sa så här, och det ska jag bara säga dig, alltså du bara, kommer de nära va? Du bara sparkar dem på benen bara ta dem och du bara tacklar dem. Man tänker, stackars lilla pojke. Men det där, så där skulle man ju aldrig säga, om det här var hans kompis så skulle man ju säga, men du kan väl krama Pelle nu då, inte stå där och vara, du ser ju att Pelle är ledsen. Men här lär vi oss att ja, det är fint. De kan vara kompisar vissa gånger, men andra gånger, då är det bara att slå dem. Och det lär vi oss tidigt. Och det kommer därifrån. Så. Det här är då en flexibel gräns. Samma, alltså, hon kan, efteråt ett sånt här bråk eller efteråt en våldsprocess så blir hon ju hans lilla ängel igen. Och det blir pussar och kramar. Så att det är en flexibel gräns. Man är ju inte alltid dem för alla hur som helst.
Jag pratar mycket om mäns våld mot djur, så jag tänker bara kort säga då vad man vet om våld mot djur och kön. Kvinnor gör Münchhausen by proxy, om ni vet. Det är alltså när man gör ett djur eller ett litet barn sjukt för att själv få uppmärksamhet, en psykiatrisk diagnos. Det är oftast kvinnor som är kattsamlare, djuren far ganska illa, eller de far väldigt illa. Män är det vanligare att det är vanvård på lantbruk, alltså det är far och son eller två bröder, de mår jättedåligt också. Och allting bara ballar ur och sen ballar ut för dem, så går det inte bra för djuren heller. Och sen står män för den faktiska misshandeln och våldet mot djuren. Sen, det här brukar jag ju inte diskutera, för det för frågan alldeles för långt. Men man måste ju också säga att det här handlar också om hur jag definierar våld. Vi pratar ju om våld i parrelationer. Det finns ju mycket annat våld mot djur som vi inte kallar för våld heller. Allt ifrån hårda uppfostringsmetoder då till jakt, slakt, djurförsök. Alltså vi kallar inte det för våld. Och där kanske tabellen skulle se lite annorlunda ut. Men pratar vi liksom våld som vi tänker våld, då ser den ut så här. Se sambandet. Vi har då hållit på ett tag här. Och som ni ser, vi hade Phil Arkov här som har jobbat med den här frågan i över 20 år i USA och är headmaster, vad ska man säga, över en amerikanskt centrum som håller på med den här frågan. Och han var här en vecka och utbildade mig och Nathalie Nordén, och då var med stöd av Sveriges djurskyddsföreningar. Ja, det här är sambandet är då. Alltså att det finns ett samband mellan våld mot barn, våld mot äldre, våld i parrelationer och våld mot djur. De liksom överlappar varandra. Kort kan man säga, det sammanfattar ju egentligen allting. Är djur utsatta så riskerar människor att bli utsatta. Och omvänt, om människor är utsatta, då är djur i riskzonen. Så. Och då vore det ju bra om vi kunde korsringa varandra. Får man in ett djurplågeriärende så kanske det skulle vara bra. Men hur ser det ut på människosidan där? För min del betyder det att vi borde ha nya utgångspunkter när man jobbar med våld i nära relationer. Man måste alltså förstå våld mot djur som ett hot mot människors välmående och välfärd. När mitt djur blir slaget och jag inte kan skydda det, för det kan oftast inte kvinnan. Risken är att han slår hårdare. Så blir det trauma. Ser jag som barn mitt djur bli utsatt, så är det trauma. Så vi måste förstå våldet mot djuret i de här parrelationerna som ett hot mot människor och människors välfärd. Och som en följd mot det så borde det här, som nummer två säger, det här, man borde se våld mot djur som en del i kvinnofridsbrottet. För våldet mot djuret är riktat mot djuret för att komma åt henne. Isolera henne, få henne att inse att han är så maktfullkomlig att han kan göra vad som helst. Och hon kan faktiskt inte göra någonting. För det är budskapet. Det spelar ingen roll vad du gör. Jag kommer att slå den här hunden, katten, marsvinet eller vad det är. Jag kommer att göra vad jag vill. Du har ingen möjlighet att göra något. Så det är en del i att få henne underordnad. Och då borde det också vara en del i själva det brott som kommer att bli brottsrubriceringen helt enkelt. Så att jag fick se. Och vad handlar det då om? Jo, man hotar och skadar och ibland också, jag får ju skjuta min hund själv om det skulle vara så, om jag bara gör det snabbt. Eller att man tar den till en veterinär. Alltså det handlar också i vissa fall om att döda djuret. Och ibland dödar man det inte på ett sånt smakfullt sätt kan man säga. Och det här är för att tvinga partnern till lydnad och tystnad. Eftersom det inom socialtjänsten så är det så här att eftersom man djur är saker. Socialtjänsten magasinerar inte mina möbler om jag inte har pengar. De magasinerar heller inte min hund eller mina djur.
Så oftast så finns det ju ett ekonomiskt våld med som gör att kvinnan inte har pengar. Vilket i sin tur gör att hon inte kan omplacera sin hund eller liksom ha den på pensionat om hon behöver vara på en kvinnojour eller i ett skyddat boende. Så då stannar hon kvar. För hon vet inte vad hon ska göra av sitt djur. Och det är inte lämpligt att lämna den till grannen, lämna den till sin ursprungsfamilj eller till någon kompis. För kommer han dit så är det väldigt svårt för den människan att säga nej. För det kan ju vara så att man känner att det är en ägare som kommer faktiskt. Så det handlar om. Och då kan man... det handlar om... Ja. Och vad vi vet nu, så mäns våld mot kvinnor, det handlar också om kvinnor med funktionsnedsättning. Kvinnor med olika funktionsnedsättningar är, om inte mer, så åtminstone lika mycket utsatta för våld i sina relationer. Det finns forskning som tyder på att de är mer utsatta för våld än andra kvinnor. Det gör att när vi börjar leta här så kommer vi att hitta service- och signalhundar. Vi kommer att hitta ledarhundar. Därför grejen är att han vill ha all uppmärksamhet. Och det får han inte om hon ska hålla på med sin hund hela tiden. Vi kommer att hitta djur också hos de här kvinnorna. Djuren finns redan i missbrukskretsar. När jag gjorde min studie om samkönade par så finns det ju också naturligtvis. Vi hittade 36 utsatta djur i den studien av de 196 som var utsatta. Så det finns också i samkönade par. Så. Det gäller bara att vi letar. Ett exempel på det var en kvinna som var utsatt. De bodde lite på landet, vilket gjorde det här lite svårare. För hon hade häst och det är inte lätt att flytta en häst, kan jag säga. Och han gav henne djur. Varje gång som de hade bråkat. Så han gillade att komma hem med djur. Och säga så, du är så fin med djur. Så. Sen gav han dem inte mat. Han tog inte ut dem, han gjorde ingenting, så att hon åkte alltid hem från jobbet. Hon blev mer och mer isolerad och det är ju en strategi i våldsrelationen. Isolera och kontrollera. Så hon var alltid hemma, hon åkte alltid fort hem. Och när hon inte gjorde som hon skulle, då kunde han ta geväret, så gick han ut i stallet. Och så brände han några skott bara rakt genom taket. Så djuren var ju väldigt rädda, så hon ville ju inte att han gick ut dit. Djuren var jätterädda för honom. Så man behöver ju inte alltid vara så fysiskt brutal så att det blir skador till exempel. Hon kom till sist därifrån, men det krävde ju då stöd och hjälp från Svenska Hästars Värn. För då ska ju, han ska inte vara hemma, hästen ska ha en placering någon annanstans. Alltså alla de här djuren som skulle utplaceras. Men det gick. Det finns också uttryck för det här med sexuella övergrepp på barn. Och då skrämmer man barn till tystnad. Och för något år sedan så var det en man som blev dömd. De hade skilt sig. Han flyttar ut på landet. Han har jättemycket kaniner. Och flickan som då är 8 år, åker dit och tar hand om sina kaniner varje helg. På ett villkor. Att hon inte berättar om sexuella övergrepp som han utsätter för. Det gör han i 5 år innan hon berättar. Hon är 13 år när hon berättar. För hon har under de här åren att leva med det. Om jag säger någonting om det här så dör mina bästa vänner. Man kan inte leva med det. Inte ens när man är barn. Och det syns ingenting. Det syns ingenting. Det är bara, du vet vad som gäller. Jättefint. Så man ska inte tro att barn inte kan hålla hemligheter, för det är de alldeles utmärkt duktiga på. Och man kan se, jag kommer att ta det lite mer om några minuter, men man kan se att det har effekter på barn när de lever. Det finns väldigt mycket studier gjorda i USA. Lever man i en miljö där djur kommer till skada så finns det 2 sätt. Det ena är att man blir traumatiserad eller man mår väldigt, väldigt dåligt och mår jättedåligt av att se det här. Det andra är att man stänger av. Det är en jättebra försvar. Det kan till och med bli så att man själv börjar utöva våld mot djur. Kanske till och med mot det egna djuret. För man står inte ut. Och man kan fortsätta den våldskarriären. Det finns ganska många exempel på våldskarriärer som inleds just med våld mot djur. Så det här är någonting, när vi ser det här måste man ta det på allvar.
Och jag ska ge ett exempel på det sen. Jag hade ju inte hittat på den här lilla enkätstudien själv när jag gjorde med husbondens röst, utan det har en sociolog som heter Frank Ascioni gjort i USA. Och man kan inte jämföra där. Han har vänt sig till den största kvinnojouren i varje enskild delstat för att få ett svar. Jag vände mig till 87 kvinnojourer och 66 svarade. Så att vi har väldigt olika, men man kan ändå se att det är inte så att jag hoppas ju alltid att USA ska vara mycket värre. Men de är ju aldrig så mycket värre. Det är så här. Så att problemet finns. Barn berättar. Att barn inte berättar så mycket på svenska kvinnojourer handlar delvis om att det är mycket små barn. Det är barn under 3 år som finns på kvinnojourer. De har man inte samtal med. Men man ställer inte regelbundet de här frågorna. Och det tänker man fortfarande idag, att kvinnor tar upp det här spontant. Men man kan ha så mycket skam och skuld över det här att man pratar inte om det. Så man måste faktiskt ställa frågorna. Och varför då? Jo, det här är en sån här, det här är typ kvinnofridslinjen som ni har, som vi har i Sverige, som är nationell. Men den är bara för den här delstaten. Det här är en rapport som Phil Arkom har presenterat. Och då är det så här att man, om någon ringer till en kvinnofridslinje, så vill man veta, man gör en enkel riskbedömning. Finns det någon fara för den här kvinnans liv? Och då brukar man ställa några kontrollfrågor. Och i den här delstaten så hade man de här två frågorna från början. Har han hotat med att ta livet av sig? Har han tillgång till vapen? För det vet man, de här två sakerna. Svarar man ja, då kan det finnas, om man är lite slagen sådär, då är det dags att ta sig därifrån helt enkelt. Så la man till, har han hotat eller att döda eller har han skadat husdjuret? Och då ser ni att det sjönk drastiskt. Man räddade fler kvinnor, man kunde komma in tidigare. Det är en indikation på att våldet är på väg att trappas upp. Så man ska ställa den här frågan helt enkelt. Och då är det någon som säger, när jag brukar ta upp den här, så brukar någon säga så här: ja, men vapen, vi har inte så mycket vapen i Sverige. Kvinnor i Sverige blir knivdödade, inte skjutna. Och knivar, det finns japanskt stål och flotta knivar i vilka hem som helst. Så man behöver inte ha ett skjutvapen. Jag tror att de skjuter fler kvinnor i USA. Men i Sverige så blir de knivdödade. Som en kort riskbedömning är det bra att hålla koll. Sån stark koppling finns det alltså i de här fallen. Och vad gör det med barnen? Ja, det lär dem att det inte finns någon trygg plats. Det finns ingen vuxen som kan skydda dem eller djuret. Mamma kan inte skydda djuret heller. De har alltså ingen trygg vuxen i närheten. Barnet kan själv känna ansvar för djuret, och det är ett väldigt tungt ansvar att ta. Det finns barn som går emellan. Och det ska inte ett barn behöva göra faktiskt. Man utvecklar ambivalenta känslor till förövaren, till pappan, men också till djuret. Och när man går runt med en kronisk rädsla och inte riktigt vet hur man ska göra för att få livet att funka, så kan det bli så att man utvecklar brister i sin empati och aggressivitet. Och med tanke på, alltså jag tror att vi pratar mycket om förebyggande arbete i Sverige när det gäller mäns våld mot kvinnor, men vi har inga bra metoder. Men jag tror att hjälpa barn att utveckla empati. Det finns ett litet program som heter Rede, som en del av er kanske känner till, som just jobbar med, man får titta på bilder på djur och se vad de känner och lära sig utveckla empati med det. Och det funkar jättebra på pojkar. Har de gjort det i en vetenskaplig utvärdering. Och det funkar bra på pojkar av den enkla anledningen att flickor har vi lärt redan från början. Så de blir inte mer empatiska av att gå igenom ett empatiskt program. Men pojkar har vi inte lärt lika mycket empati. Så de får lite mer empati när de går ett enkelt empatiskt program helt enkelt. När jag var och föreläste för Länsstyrelsen i Skåne, så ställde sig en veterinär upp. Och så berättade hon den här historien. För hon hade sett den här kopplingen. Hon hade uppdagat en pojke som spelade igelkottfotboll.
Alltså man tar en igelkott och så använder man den som fotboll helt enkelt. Så att hon gick in och avbröt det och så tyckte hon att det här var ganska allvarligt. Så hon anmälde det till polisen, hon anmälde det till socialtjänsten och det hände ingenting. Nästa gång hon träffade på pojken, då hade han gjort en piñata av en liten katt. En piñata är en sån här mexikansk grej som man hänger upp i ett träd. Det hade han gjort, han hade knutit fast katten med ett snöre i svansen. Och sen så slår man på det här paketet för det ska ramla ur godis. Nu ramlar det ju inte ut något godis ur en katt. Och när han skulle ta ner katten så klippte han av den svansen för han klippte inte av repet. Så hon anmälde honom igen då till båda instanserna. Hände fortfarande ingenting. Och tredje gången hon träffade på honom då sprang han runt på stranden och slängde sten på såna här smalbenta fåglar. Och då klarade inte de sig. Sen blev det så. Hon anmälde detta också. Sen visade det sig att han var en av de två pojkar som på Hallandsåsen mellan Skåne och Halland misshandlade och lämnade två flickor att dö i snön tillsammans med en vän. Då var han 18 år. Och de flesta som slår djur kommer aldrig att hamna i den ligan. De kommer inte att göra det. Så man ska inte, det är inte skrämselbilder, man kan inte ha det. Nu, det här är ett sånt tydligt som hon följde. Hon hade fortfarande skuld över vad hon kunde ha gjort mer. Vilket var helt oskäligt, för hon kunde inte göra mer. Men däremot så är det så här att vi kanske inte helt kan avgöra vilka barn som kommer att gå vidare i våldsprocessen. Vilka barn som från att ha sett våld eller hålla på med våld mot djur, vilka av dem kommer i sin förlängning att hålla på med våld mot djur som mobbare, där hittar vi dem, partnermisshandlare eller grovt kriminella. Vilka blir de? Då vore det ju bättre att vi tog hand om allihop. Så om vi hittar barn som håller på med våld mot djur, att de faktiskt får stöd och behandling så att de inte behöver... Det behöver bli på det här viset helt enkelt. För vi kan inte peka ut dem. Vi har inga sådana instrument. Förstår ni vad jag menar? Att det är bättre att jobba med alla då. Non-accidental injuries är ju jätteviktigt när man håller på med det här. Helen Munro och hennes man, som jag faktiskt inte vet vad han heter, har hållit på väldigt mycket med non-accidental injuries, där man kan skilja mellan påförda skador och skador som kommer sig av en olycka eller någonting. Och de har gjort en sån här enkät och min förhoppning är att jag ska få göra en sån här. Den här enkäten vill jag skicka till svenska veterinärer. Vad känner ni till om NAI? Har ni stött på det här? Det är nämligen så att jag träffade förra forskningsledaren på Agria när jag var på Manimalis-konferensen för några år sedan. Och då frågade jag henne om just det här. Hur ser det ut? Finns det någon statistik? För Agria har ju jättemycket statistik på livslängd och dödsorsaker och så. Vad har ni för statistik när det gäller påförda skador, våld mot djur? Hon såg ut som ett frågetecken och sa att sånt håller vi, alltså det vet vi inte. Och vi vet ingenting om hur utsatta djur är. Men jag kunde inte släppa det här, så jag ringde dem för det här försäkringsbolagen och sa, men hur tänker ni? Och då vet ju ni det, att den typen av skador täcks inte av försäkringsbolaget. Dessutom är det så att om jag har en partner som slår min hund så räknas vi som familj. Så det kommer inte att falla ut någonting ändå. Så att ni ser att djuren, alltså det är inte lätt för djuren, det finns ingen som, veterinärer ställer sällan de här frågorna. En del gör det. Och beroende på grad också kan det säkert vara. Men man kan komma undan med att kanske säga att ja, djuret var lite klumpigt eller djuret gjorde si och så. Och så kanske man ändå kan få hjälp att få djuret lagat. Men försäkringssystemet öppnar inte för de möjligheterna. Och när kan man då misstänka det här? Ja, när historien inte stämmer med skadorna. Eller när historien ändras över tid och att... Om man till exempel frågar hustrun så säger hon en sak, man tar med, och det vore så bra om man kunde dela de här patienterna man misstänker det här. En får ta med på röntgen och en får stanna kvar. Och så tar man ytterligare amnes en gång till så ser man, berättar de samma historia. Gör de inte det, då kan man börja undra.
Är det samma, kommer samma ägare tillbaka? Här åker man ju också, när man vill avliva eller håller på med sånt här, då åker man ju ofta runt på olika veterinärkliniker. Här borde man alltså ha en i samma lokalområde borde man höra av sig till varandra. Kommer någon in och till exempel hundar och katter då som riskerar i större utsträckning än andra att bli utsatta. Kommer man in och ska avliva lite hundar och katter nu och då, unga djur, så ska man kanske börja ringa runt och höra sig för så att man pratar om det här veterinärer emellan. Hanhundar är mer utsatta och ofta blandras. Men det är England, jag vet inte hur det är, för vi har ganska mycket renrasiga hundar, tänker jag, i Sverige. Så jag vet inte om den sista punkten också stämmer för Sverige. Men det är sånt man behöver forska vidare på. Nu ska jag avsluta med detta. Det här är vad vi vet. Jag var uppe och kollade. Djurplågeri, det som finns anmält och brott mot djurskyddslagen var 1034 fall 2011. Åtalen var 278 och de här är också då uppklarade på ett eller annat sätt. Och detta var man mycket nöjd med. Men i de här brotten så inkluderas ju då allt från hästskärningar, koskärningar, alltså det inkluderar ju allt, vanvård. Det här är ju inte våld mot djur i parrelationer, utan det här är samtliga fall i Sverige. Det kan man ju. Då har Eva Diesen, som är forskare och jurist, hon har då tittat under ett år på de kvinnofridsbrott som finns. Och då kunde hon hitta med 1%, alltså 40-50 djur, som tagit sig in i åtalet. Det är mycket svårt att ta sig in i åtalet. Men de tog sig in. De var alltså väldigt skadade eller dödade. Så. Man kommer inte fram till juristen annars. Men oavsett hur utsatta de var så har ju vi en lag som säger att brott konsumeras. Det vill säga, finns det ett brott som har högre straffvärde så försvinner det med lågt straffvärde. Så inte en enda man blev dömd för allt det våld han hade utsatt djuret för. För han fick mer straff för det som han hade utsatt henne för. Och det är ju gott och väl så. Men det är därför som det här brottet borde vara, synliggöra som det brott är, också ett brott mot kvinnan. Så att de här djuren åtminstone tar sig igenom rättsprocessen. Mariana Dufour håller på med en avhandling på KI och hon sökte upp mig och sa, du, jag har intervjuat några kvinnor och de har spontant berättat om lite djur. Vill du ha det? Ja visst, sa jag. Så nu har jag det här. Och det är ju långt, alltså ni ser, det är 210 kvinnor som spontant tar upp om, alltså som är misshandlade och 16 av dem tar upp någonting om våld mot djur spontant. Det är bra många fler än de som tog sig in i rättsprocessen. Så det är många djur, det är allt ni ser, de har varit ganska utsatta. Det var valpen som han slängde i bordet så den blev förlamad. Så. Den här fina har Skottlands veterinärer tagit fram för att sätta upp på veterinärkliniken. Delar du och ditt husdjur en hemlighet? Och sen finns det telefonnummer då till kvinnofridslinje, kvinnojourer och så vidare. Många brottsoffer får ju gå ensamma på toaletten så där kan man ju alltid sätta kort och sånt. Så kan de ta det och lägga det i väskan och ta upp den annan dag. En annan sån de har gjort är den här. Håller man på med våld mot djur så är det 5 gånger vanligare att man också håller på med våld mot människor. Så det finns mycket att göra. Här finns massor med vetenskapliga artiklar. Det heter resource och articles när man kommer in på den här hemsidan. Och det är bara vetenskapliga artiklar, hur mycket som helst. Om olika sätt att förstå the link, det här sambandet. Ja.